Hej Linda och Malin. Hej. Från textilfabriken. Kul att träffa er här på Borås Inks monter. Tack. Kan ni berätta lite om er affärsidé? Ja, vi har startat en lokal syfabrik där vi producerar åt i första hand svenska varumärken, men vi vill följa vår kund på deras resa ut i Europa och vara deras lokala producent även där. Spännande, verkligen. Får jag fråga, vad innebär det för er? För ni är en kund till Borås Inkubator. Vad innebär det att få det stödet? Det har hjälpt oss jättemycket på vår resa. Fått ta nya beslut, hur vi ska komma vidare och vilken väg vi ska gå och vilken väg vi ska välja egentligen för att hitta rätt väg med de stegen vi tar. Häftigt. Jag vet ju att ni kommer stå här under förmiddagen. Vad händer sen för er i eftermiddag här? I eftermiddag så står vi i vår pop-up-butik som är en liten bit bort här i samma hus som vi har fabriken där vi säljer våra bäddset och loungewear för Softamore som är vårt varumärke. Och vi säljer även tyger från ledande svenska varumärken som har blivit över på deras lager. Spännande. Som privatkunder kan köpa. Sen finns det även andra lokala varumärken. Kul, vad häftigt. Det får man ju verkligen inte missa. Nej, det får man inte missa. Välkomna. Stort tack. Tack för det.